Det fanns en tid när de skurkigaste skurkarna gjorde som de ville I den lilla byn. Men som tur var dök det till sist upp någon. Bamse! Som kunde sätta stopp för deras dumheter. Så nu är byn en fridfull liten plats där alla trivs. Alla utom en. Och han har en plan hur han ska stoppa Bamse en gång för alla. Vem lagar Bamses dunderhonung? Farmor. Vad skulle egentligen hända om farmor försvann? Ingen stark Bamse. Exakt. Hallå, farmor. Vad har hänt? Farmor bortrövad. Skriver vi bara in farmor på Skalmans kikare så måste vi ju se var hon är. Den bra saken är att jag ser farmor. Hon befinner sig på ett tåg. Den dåliga är att tåget just åkte in I trollskogen. Trollskogen! Dags att rädda farmor. Följ Bamse och hans vänner på deras mest spännande äventyr någonsin. Bamse och tjuvstaden. Biopremiär den 17 januari.